Du ska skämma ut mig. Och sen Men det är vi bra på. Kul att jag är bra på någonting. Mm. Det tror jag är ganska... Stopp över. Det är sådär. Åh, fil! Åh, kul. Kolla här. Vad fan är det där? Käften, Charlotte. Höltebett. Inte spotta ut sina. Hallå, vad hände med kolan? Jag tappade min kola med. Jag tar en kola. Vi hade visst kola innan. Godkänt. Alltså det här är julmust. Nej, kolan. Hej då. Småländsk. Ja! Ja! Jag tänkte såhär bara, alltså det här är inget dialekt. Nej, alltså, det var så jävla självklart känslan. Eller hur? Jag bara, alltså Det var ju det. Jag tänkte typ att det inte lät som jag så typ neutral. Vänta nu.